Κόρη πέλα! Ο Αναφλήν πως ο Σεβαστιάν κόκκαν πνάτη λένε. Ιβάντε! Πας πω πάει να. Πας πω πάει να. Πας πω πάει να. Πας πω Sätta ner flott. Bra, se vad den där. Och Kragnan, sätta ner och jäm den foten. Men inte! Ragnans, skåp ner och jäm foten. Jaha. Ivante! Ser du ta till det? Sebastian, ta tak i den innerste hucken och dra den ut. Du landar upp ofta. Bra. Ditt äckte den foten där. Rapp förbi Sebastian så ditt den foten där. Far förbi. Antikus minsa. Där ja. Gå Sebastian, ta tag. Innerstuken. Mene! Fare! Tyckarna, tyckarna! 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 Tre, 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 tre! Tre, tre, tre! Var det var kreativ Sebastian? Med oss är man nu på mig, förmågan och 70 kilo. En ante! Prostia, Kvarsmedel och Lexan. Och den... Mikko Särkä. Kolen läste noin se putti. Kopea. Sarja, kolen läste. Sarja, Sebastian. Sarja. Ante Bisminsa. Jakuka, gold medal, Finnish Open champion. Tuomas Kokkonen, GBK Helsinki. Bra, Sebastian. Bra, Sebastian. Ivante! Mene, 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 mene! Mene! Vad tom där Sebastian! Bra! Höjt ner dit, flott, flott, flott! Ner dit och vi så får hon löken Sebastian, så är det perfekt! Vi så får hon löken på andra sidan, så är det perfekt! Vad kreativ Sebastian! Anti nere minsa! Nulla, nulla! Come Sebastian? Sebastian. Det är bara alltså. Ja, Sebastian. Gå där, ja. Bra. Anti, kom med mig, Isa! Ja,
Matti, you have to move him more, my friend. Bra, Sebastian. Kom igjen, Sebastian. Få tekne ditt. Har vi jo fått skuttet med en gang. Du har det. Han kommer til å åpne garden sin, Sebastian. Han kommer til å åpne garden. Bra, Sebastian. Bra,